och det blir jävligt jobbigt att växla med det. Så, författaren, ni behöver inte skriva så jävla många, ni behöver inte hoppa så mycket. Hoppa inte i de här liksom, alltså, hör ni det, utan håller till en jävla ort så att jag kan i alla fall få vara i den orten. Jag ska ta det med alla mina kollegor. Ja, ta det med mina kollegor, släng inte in en smålänning i någon jävla stan, liksom. Hej och välkommen till Ljudboksklubben. Jag som pratar heter Peter Kalén. Vid min sida har jag som alltid författaren, min bloggkollega och till lika namn Peter Westberg. Ett till favorit intro, nytt ställe. Ja! Alltid lite skönt. Vi är hemma hos gästen och vi sitter vid ett bord. Vi har en massa fikabröd framför oss, precis som vanligt. Så att jag tror att vi tar och drar igång, men innan vi börjar så skulle vi gärna vilja att ni följer oss på sociala medier. Vi finns på Instagram och Facebook. Alla avsnitt laddas upp på Spotify, iTunes och YouTube. Ja, precis. Då kör vi. Veckans gäst är skådespelare, författare och en av våra mest uppskattade ljudboksinläsare. Vi är väldigt glada över att få sitta med veckans gäst, Lou Kauppi. Tack, det känns jättekul och hedrande. Tack för att vi får komma hem till dig. Ja, och ställa upp våra grejer här i vardagsrummet. Ja. Men det funkar bra. Multitalang, skådespelare, regissör, författare, uppläsare. Alltså, har du glömt något? Gud, såna här intervjuer ska man göra varje dag. Ja, så att man känner att man liksom får självförtroendet höjs. För så känner man sig inte varje morgon. Nej, inte man vaknar. Och det är inte alltid man känner sig så. Men jag blir glad bara att höra det. Jag tackar för den introduktionen. Jag önskar att jag alltid blev presenterad så. Vart jag än är. Ja, nej, men det känns jättefint, tycker jag. Mm. Men jag tänker, skådespeleriet vill vi gärna in på lite grann. Berätta om alltså, din bakgrund. Hur kom du in i skådespeleriet? Det var en lång resa som inte alls var självklar. Och jag kom in i skådespeleriet ganska gammal, om man jämför med många andra som växer upp i skådespelarkretsar eller som bara gör tidigt. Men jag hade en lång resa som jag har skrivit om i Bergspringadottern som exploderade, där jag berättade om min bakgrund och så. Men jag var ju liksom, jag ville hålla på med teater, men jag visste inte hur det skulle gå till. Det var många omvägar. Jag tänkte att jag försökte söka in på estetisk, praktisk teaterlinje på Södra Latin, för det var det som fanns, liksom andra teater. Och då hade syokonsulenten bara strukit över det och skrivit, och istället satt distribution och kontor på årlinje. Alltså, det är liksom i andra änden utav kreativitetsskala. Ja, alltså det var bara så här, jag var liksom, hade varit en liksom ledsen tonåring som hade haft det jobbigt, och jag ville bara jobba liksom kreativt och konstnärligt, men jag visste inte hur, och jag visste inte hur det skulle gå till. Och då var det distribution och kontor liksom, så jag bara, jag kan inte ens gå dit liksom. Så att då kom jag inte in på, då gick jag in i gymnasium liksom. Och sen så när jag bara tänkte så här, men vad kommer jag närmast in då till skådespeleri och sånt där. Ja, det skulle väl vara om jag kanske tänkte, man kanske kan ringa till alla teater och fråga om jag får bli lärlig för smink. Mm-hmm. Som jag visste inte att det hette mask. Liksom, man kunde få bli sminklärare, men man sminkar på teatern liksom, och på det sättet kanske liksom komma in på teatrar och sånt där. Och då så ringde jag runt. Det var ingen som, ja, de pratade ingenting vad jag ringde om. Och sen så ringde jag till slut, så sa min kille, man kunde inte prova att vara frisör. Och då så testade jag att ringa till alla frisersalonger. Och det är ju väldigt lång väg hur man ska från frisör bli skådespelare. Men man är 15 år eller någonting och man bara tänker så här, ja, men de behöver ju göra håret och sådär också på teatern. Liksom. Alltså jag tänkte att det kanske ändå är, liksom, det är ändå så. Liksom. Så då bara ringde jag så här från, började på A på gula sidorna, telefonkatalogen som fanns. Agaton Sax. Var, ja, så här, Agaton Sax, det hade jag alltid hört. Är inte frisörsalongen mästare på att ha riktigt namn? Men just Agaton Sax, just det hade jag liksom. Men, men då kom jag till H, till headquarters, ett ställe vid Odenplan, och då blev jag frisörelev där. Och fick jobba gratis och komma först och gå sist och städa och bara göra allting. Och så. Och sen så till slut så bara kände jag, nej fan, jag kommer gå en frisörutbildning. Och då åkte jag till London och gick en frisörutbildning som jag då sparade då pengar till, och så fick jag låna lite av mamma.
och pappa också till den. Men sen så liksom gick jag den där utbildningen och sen var det en lång väg av att verkligen vara vilse och jag missbrukade och jag hamnade liksom fel så. Och till slut, en lång tid senare, så hamnade jag efter att ha varit på LVU, tvångsomhändertagen, uppe i Norrland. Så började jag med amatörteater i Umeå på någonting som heter Grottteatern. Och där hade jag väldigt tur, för det är inte säkert att i alla städer att det finns en bra amatörteaterförening. Nej. Där man kan liksom, för det var också så konkret, för att ja, det var lite mer konkret än att bli frisör liksom. det var liksom inte rätt, ja, men jag ångrar inte att jag blev frisör, för det gjorde ju också att jag kunde överleva. Jag fick in pengar för att jag alltid har kunnat klippa runt och liksom så. Så att, det är väl få karriärer oavsett vad det är som ja. Går. Raka vägen. Ja, så jag vet inte, ens om det är bra att gå raka vägen. Att veta vad man vill och sen få liksom allting. Liksom. Ja, nej så att man liksom, och sen handlar det ju bara så mycket om att bara överleva och få pengar. Liksom. Så att då var ju egentligen klippandet ett ganska konkret sätt. Att liksom, så att jag var ju liksom, hade mitt egna lilla företag då när jag var 18-19. Alltså, man hade ju inte något riktigt företag, men jag stod på en marknad uppe i London och så. På söndagarna och så klippte jag och min japanska kompis hår där i den, på marknaden. Och då tjänade vi liksom pengar. Och ibland hade vi kö och sådär. Och det var liksom en avsats i en trapp. Så vi hade inget vatten. Vi kunde inte tvätta hår eller någonting. Utan vi bara hade våra maskiner och vi hade el. Och så hade vi vattenspraya liksom. Så att då klippte vi där. Och då så vi kan stå ute på gatan och bara haircut £5. Would you like to come inside? Haircut only £5. Och sen så klarade vi oss så liksom, ett tag. Och sådär, så det var många omvägar. Men sen till slut då, långt senare efter det här tvångsomhändertagandet och allting. Som jag inte behöver gå in på nu, men som jag berättade om i Bergspringadottern. Där då så hamnade jag på den amatörteaterföreningen i Umeå. Mm. Som var jättefin och jättebra. Och ett liksom, ett sådär mönster för hur man skulle vilja att orter har teaterföreningar. Både för de som kanske vill liksom bara prova på teater eller ja, oavsett vad det är för liksom anledning till det. För där fick jag spelade jag en Staffan, vad heter han? Ja men Götestam. Ja, en jättefin liksom barnpjäs. Och sen ja, gjorde vi massa övningar och sånt där. Och det var i det gamla fängelset också, så de hade en perfekt lokal. Och där det var i de här cellerna så var det kostymförråd och sånt där. Så det var ju liksom magiskt, nu är de inte där längre och så. Men det var en fin start från distribution och kontor. Och så hamnade jag sen i en jättefin, välkomnande amatörteaterförening i Umeå. Så att det var en lång resa dit, men det var bra. Och sen så fortsatte jag med alla såna här Kulturama och gick på olika grejer. Och sen så kom jag in på scenskolan när jag var 29 i Stockholm. Ja. Det är rätt så sent. Ja, så det är sent. Det var, jag tror inte, alltså det var en till tjej i klassen som var 29, men det är ganska sent. Liksom, man ska gå fyra, och gick man 4 år heltid. Liksom. Och då, så att då liksom man bara ser rent, jag hade gått 3 år, att det var bara 2, alltså kvällskurs på Kulturama först 1 år. Sen hade jag gått 2 år heltid på Kulturama, liksom på teaterstudion. Sen hade jag gått en termin i New York på Lee Strasberg. Och sen så hade jag gått då 4 år på, eller så har jag gått 4 år på teaterhögskolan i Stockholm. Mm. Så att om man tänker rent så här, då är det 4, 6, det är ju nästan alltså 7 års utbildning. Så lite kan jag tänka så här, ja. Jag kan en del. Just om skådespeleri liksom, och det känner jag att jag så här, det har jag. Och sen så är det också att det är ju en väldigt flummig, alltså det är på ett sätt väldigt konkret. Men det är också, det är väldigt många omvägar till, alltså det är så brett att spela teater. Ja. Så att det är liksom, jag menar, går en ballettskola så lär du kan dansa ballett, men här är det liksom, det är så himla brett så på ett sätt. Ja, men alltså om du tar dans eller ballett så är ju det finns färdiga steg. Ja. Kan du dem så kan du liksom, i alla fall liksom det mest, alltså teater, det kan ju liksom, du kan ju svänga från. Ja, men det kan ju vara en skådespelare som är en perfekt sångerska också. Eller liksom är musiker eller dansare. Eller så kan du absolut inte något av det, men du är ändå en jättebra skådespelare. Eller du
kan, jag menar, om du håller alltid din egen, liksom utgår från din egen dialekt och dig själv, eller du är en person som kan göra verkligen olika figurer, alltså olika karaktärer helt, ja det finns så många liksom sorter, så jag är glad att jag har gått alla andra utbildningarna, och det är, ja, fast ett studielån liksom. Så från den här hårklippargränden i London till nu då, om vi nu tar någonting som du är aktuell med nu då, och spelar Ulrika som del i en helt vanlig familj. Det är ändå liksom, det är ändå en bit emellan. Och som sagt, jag vet inte om Netflix-serie är liksom, att man har liksom kommit, men det är ändå rätt så häftigt. Ja, alltså jag blir så glad. Det är som att du säger, för att nu, då känner jag så här, men gud, det är lite skönt att tänka så. Ja. För då blir man ju lite så här nöjd. Ja, vad bra, från att liksom stå och klippa hår och stögla ner liksom sedlar i fickan så här, och inte veta hur man liksom ska bo, om man blir liksom, till att faktiskt få göra Netflix, stå ja, på men Netflix-serien. Alltså, vi pratar om miljontals tittare som liksom över hela världen som och om vi kan börja i den änden, för det är ju faktiskt, alltså, det är en av de bästa böcker som jag och lyssnat på. Ja. Och då har jag lyssnat på 1500-1600 böcker under 20 år. Det är en fantastisk historia. Men det är en fantastisk historia. Och det är, ja, det som, är som, och jag tycker att filmatiseringen blev lika bra som boken. För den blev ju inte som boken, för det går inte att ha den tre uppdelningsbiten. Nej. Men jag tycker ju att den där blev väldigt lyckligt. Ja, och du spelar ju jätteläskig. Ja, vad bra. Det var också så här roligt att jag fick spela. Att jag fick, för jag tänkte så här, den här rollen kommer jag inte få. För att, så att det är, visst, jag förberedde mig som man gör inför liksom en provfilmning. Men jag tänkte så här, det här kommer jag aldrig få, för det är så långt ifrån mig. Mm. Och det är så, alltså, juristprofessor. Det är liksom, Jag är frisör. Jag är gränd i liksom. Jag är, alltså så här, du vet, det var bara så här. Det var inget liksom, nej. Och jag tänker också så här, det skulle utspela sig i Lund. Hon behövde inte, pratade inte skånska, så det, vi kan gå in på skånskan sen. Men, men hon skulle inte prata skånska. Så det var ju liksom, men oavsett där, liksom Lund, jurist, liksom bita ihop, inte visa känslor. Och liksom väldigt strategiskt, inte impulsiv, utan väldigt liksom strategisk. Och bara, det är egentligen det alla delar jag inte är. Alltså, allting jag inte är det ultimata beviset på din skådespelartalang. För det är väl precis det. Det är väl liksom, du ska göra det som står i manus och det som regissören säger, inte vad du tycker idag. Ja, men ändå så var det så här, det är det som är ändå liksom, så var det så att jag gjorde ändå som jag tyckte. då blev det, men för att när man ändå går in i en liksom en berättelse. Så, men det var ju hela tiden ett samarbete såklart. Och Per Hanefjord, regissören, är jättebra också. Och de som har skrivit och allting. Så det var ju liksom inte, men det var ju ett samarbete hela tiden. I att bara så här, försöka förstå varför gör hon som hon gör. För det är ju ändå alltid en så här snitslad bana. Man liksom, man ska, hon ska göra de här konstiga, alla karaktärer ska göra de här sakerna. Och sen så först kan man ju bara tänka så här, men det här nu, det här är helt obegripligt. Varför gör hon så där och sen så där och sen så. Och hon liksom, kan man reagera så? Och de är tvungna att bara liksom fylla i dem, glappen. För det som vi ser är ju bara liksom lite ovanför ytan. Så här. Men allting som är de tankarna under som har lett dit. De gäller ju liksom att få ihop den där snitslade banan. Liksom vad det är hon också tror på den själv. Och där, då blir det liksom, då är det lite skönt att om snitslade banan är en sammanbiten liksom lugn strategisk juristprofessor, och det var det som var, då blev det av min snitslande bana, för jag gjorde ju som jag tänkte att hon skulle göra. Jag tänkte hela tiden som jag själv, det var ju ändå liksom jag som var henne, men då blev det ju så att det är lite så här, det var det som var uniformen, eller vad man ska säga, och sen så ska jag bara liksom försöka åla mig in i den och försöka liksom tro på den liksom, den där mallen som de har satt upp. Liksom. Och tittar man på så att säga, formatet serie, ja, så får man ju plats med lite mer jämfört med formatet film. Där du ska trycka ihop en lång och ganska komplicerad bok på en och en halv timme. Ja. Här får man ändå lite utrymme att faktiskt få med de här irrvägarna och de här bitarna. Ett typexempel på en produktion som nog inte hade blivit riktigt lika bra som film.
Nej, det är verkligen det behövs lite mer omvägar. Ja, som det är tre, det är verkligen det, för det är inte en vanlig dramaturgi. Nej. Så att därför är det som det är ju väldigt mycket lättare att göra en liksom huvudroll. Och det är ju när man ska ha så från flera perspektiv och sånt. Och där märkte man att det är ju det är lite komplicerat att hinna förstå alla karaktärerna. Och där kan jag tycka att man förstår Ulrika lite mer framåt 4, 5, 6 av avsnitten där. För där innan så är det lite så här, vad håller hon på? Alltså, vad fan? Ja. Liksom, så att man inte liksom, och det tänker jag att det är liksom medvetet. Och det är så det är klippt och det är så det är regisserat. Mm. Och då kunde jag först bli lite orolig. Så här, men gud, man fattar inte vad hon gör. Alltså, som sagt, ser du i boken så kommer ju inte hon in för sig i sista tredjedelen. Så, så att det finns ju en poäng med det också. Ja, just det. Så för jag har ju hållit på, eftersom jag har klippt sönder det här liksom manuset och satt det i, alltså filmmanuset och satt det i kronologisk ordning. Så för att jag ska förstå själv. Och kanske jag har hållit på och lyssnat och hållit på med den här boken och så har jag liksom inte längre koll på vad som är skrivet i boken. Nej. Och vad just som jag det. Själv har, har lagt till eller tagit på eller liksom sådär. Så att jag har inte längre koll på att hon kom in. Men det är skönt att höra, det är faktiskt så i boken. Och det är inte så konstigt då att det avspeglar sig lite i serien. Nej. Att hon faktiskt får sin stora plats i de tre sista. Liksom. Att det är då man bara fattar, oj det var det här. Liksom. Så, för det är vissa som har blivit lite irriterade. Vi hade vissa vi hade så här, som bara, men alltså, jag förstår inte den här mamman. Så beter man sig väl inte på en klin dotter. Ja, hon framstod som ganska kall till en början. Ja, liksom. Och, så här, och då blev jag lite så här. För jag sa först att jag kommer inte bry mig om någon inte ger. Om folk kommer att tycka att jag hatar den här karaktären. Liksom. Men det kommer inte jag bry mig om. Alltså, för jag kommer inte bry mig om det. För att jag, och sen märkte jag att jag ändå blev så här lite alltså, ledsen. Någon, bara, ja, men, hon är ju snäll. Eller ja, hon har alltså, jag är ju gott. Hon har ju också, ju mer jag liksom gick in i så bara tänkte jag så här, ja men jag hade kanske gjort som, om jag hade varit så smart som Ulrika så hade jag självklart gjort så. Liksom. Men man hade säkert klantat till efter vägen för att man inte hade haft hennes liksom, juridiska kunskaper. Men hon gör ju, det blir ju rätt. Ja, liksom. Så att, Nej men vi satt ju ner med Mattias Edvardsson i somras och då pratade vi naturligtvis en hel del om det. Han har ju varit väldigt involverad och det här som du var inne på och sa med skånskan. Var ju han väldigt mån om att de som pratar i skånska, då ska det vara i Lund. Det ska inte vara någon annanstans. Liksom. Så att det var väldigt, han var väldigt mån om att, liksom, att det, skulle, det här är Lund. Det ska inte, du ska inte misstolka det. Det spelar ingen roll. Det ska inte vara Malmö. Nej. Och även om det kanske är en detalj som bara vi i Sverige förstår, så var det ändå en så viktig del i hela och liksom, tittar man på alla hans böcker så är ju de, alltså det kallas ju Lundasviten. Men det är jättebra att jag sa, får jag ta med den här jackan utan att det blir någon klapp för grej, för ni klipper väl liksom inte, för att jag blir så varm. Tycker ni att det är väldigt varmt eller? Nej, det är bra. Men det är jätte, jag är väldigt känslig för när det inte blir tonsäkert eller äkta. Så, och det är ju, ni kanske kommer in på det, men det är ju väldigt stor skillnad på vilken form man gör någonting. Om det är en ljudbok eller om det är en serie som det här, som är en naturalistisk liksom, serie. Som är, det är liksom, det måste vara, det måste ju vara liksom, tonsäkert. Så, och där är det ju, det kommer vi säkert komma in på lite mer med ljudbok. Det är lite intressant. Vi kommer till ljudböckerna. Du kan få hoppa över det. Men alltså just alltså, en helt vanlig familj, det är ju faktiskt en, alltså det är ju en, det är ju, den är ju så spännande liksom, som historia, men det är så spännande liksom, att få höra även liksom, runt omkring. För det är ju faktiskt en ordentlig satsning som verkligen också går hem. Och jag är lite förvånad faktiskt att det är att den, det, så jag tänker lite så här, att den har gått jättebra på Jamaica till exempel, eller Kina. Och, så här, och då blir det ändå så här, att det är den här liksom strama, vita liksom, akademikerfamiljen. Och att det verkar att de är perfekta. Men sen så, när de kommer i problem, då blir det som att det är, ändå, det är någonting intressant att se hur de ska hantera de här problemen. Och det tror jag måste vara det, för jag tänker, det kan ju inte finnas alltså i helt andra kulturer och alltså att man skulle liksom, men det är den här liksom överklassen finns i alla i Chile, i liksom, på Jamaica, alltså överallt så har man den, de här som är liksom
väldigt slipade och som vet hur de ska tråckla sig igenom samhället och också som klarar sig. Ja. För hade det här varit en arbetarklassfamilj, då hade de åkt rätt in i fängelset bara. Absolut. Så att det hade inte varit en chans, men de vet precis hur de ska liksom hantera det och liksom tråckla sig igenom. Så att det måste ju vara det som på något sätt är lite spännande att se att de klampar till sig. Liksom. Alltså, det blev en så stor succé, det är ändå... Ja, jag tycker det är fascinerande. Jag tycker den är bra, men jag tycker det är fascinerande ändå att den har sett så jävla många i världen. Det är nästan så att man liksom får, apropå det där med nypas i armen. Mm. Och... Ja, men jag tänker att det är lite så här, då måste det finnas något väldigt allmängiltigt i, liksom ändå i att, det kanske, alltså hur beter du dig när din dotter är med om ett övergrepp? Hur försvarar du ditt barn? Alltså det är ganska grundläggande. Ja, det är liksom, absolut. Ja. Och den kan ju också så att säga, spä på, alltså, för karaktärerna är ju väldigt kontrollerande. Det är ju som sagt, det är inte eldiga spanjorer eller brasilianare, utan det är väldigt kontrollerade människor som håller sig inom sin ram. Ja. Och det kanske är lite svenskt i sig att vara kontrollerad, att inte liksom brusa upp eller ha yviga rörelser. Så att på det sättet så kan det nog. Och där kan ju kanske vi som svenskar inte riktigt, vi kanske inte ser det alltså det är så folk runt omkring oss agerar. Kanske, så vi ser inte det exotiska i det hela. Ibland behöver man få någon utifrån som, jag brukar använda ett exempel när jag var så här 17-18 år, så jag kommer från Arboga, det ligger vid Hjälmar, eller då var jag Hjälmaren. Vi sitter en sommarkväll, det är liksom kavlugnt, det är liksom så här. Och det där var ju vi och badade varenda dag. Det här var en fredagkväll, vi satt där och grillade och hade säkert någon öl och liksom. Och så sitter det en amerikansk utbytesstudent bredvid mig. Ja. Och hon tittar ut och så säger hon, det här måste ju vara den vackraste platsen på jorden. Ja. Och jag liksom tittar upp. Vad fan, vad pratar du om? Vad det här är ju bara Hjälmarna. Det är ju skönt, det brukar vara att bada liksom. Och då, då sjönk det. Ja, fan, det är inte så jävla så tokigt det här. Ja. Men det behövdes någon från USA som berättade det för 17-åriga Peter. Ja, men det är jätteroligt att det är liksom, man ser det. För att det är klart att de här liksom, alltså väldigt kontrollerade människorna som är... alltså det är ju extremt liksom. Och liksom det här kan bara slå tillbaka på det. Alltså du får inte inga känslor, visa inga känslor liksom. Och för det kommer bara gå åt helvete. Så att det är ju jätteintressant faktiskt, att det kanske är det som är lite exotiskt mer än, och inte bara stelt och tråkigt som Vi håller oss kvar lite grann med skådespeleriet. Vi var ju lite inne på just det att man kanske behöver stanna upp lite grann ibland och tänka vart man har börjat och vart man har kommit. Men om du ser tillbaka på produktion, alltså såväl teater, film, tv-serier, finns det någon roll eller någon produktion som liksom har betytt lite extra, som du minns lite mer än andra? Och då tänker du så i skådespeleriet? Liksom. Ja. Ja, men jag tänker att... Ja, eftersom det är, alltså film har jag ju såklart varit med i och haft massa liksom små in många gånger. Men jag har ju bara haft liksom stora roller ett par gånger i film liksom. Och det var Tjuvheder och Den nya människan och nu då den här, om man då kan vara film, serie liksom. Så, ja, sådär. Så att jag har liksom inte... Så då tänker jag att i film så har jag ännu inte min favorit. Jag hoppas att jag kommer få det, min favoritupplevelse av karaktär. Att jag har gjort en karaktär där jag känner att jag har fått blomma ut i allting. Liksom. Mm. Där känner jag att det har jag faktiskt inte gjort än. Så. Men på teatern så tänker jag nog att det som ändå betyder mest för mig är Bergsprängardottern. Och det känns liksom så... ja, det är egentligen självklart på något sätt. Det går inte att liksom gå inte runda. Nej, så att jag kan liksom bara säga så att det är ju är liksom det som har varit viktigast för mig, och det var det också som gjorde att jag någonstans när jag gjorde den så tänkte jag, gud, det är det här att kunna berätta som jag har gått alla de här 7 åren på olika teaterskolor och hållit på liksom krigat mig fram och gått i alla terapier och gjort allting, det är för att jag ska kunna bli förstådd och berätta och liksom så att den är ju såklart viktigast liksom, men och den blev ju bok efteråt, den var ju först teaterföreställning och sen blev den bok liksom. Annars brukar det ofta vara att det är en
en bok som blir en pjäs eller film. Liksom. Men här var det faktiskt att jag gjorde den på teaterscenen och sen så skrev jag boken. Men jag hade ju så mycket skrivet liksom. Mm. Så det var inte så. Men jag kan ändå tänka någonstans att teaterföreställningen var en helhet i som inte finns i boken. För att där är det liksom en annan upplevelse, för att det är jag själv som spelar mig själv i alla olika åldrar och gör det. Mm. Och nu är det ju många som gör monologer och så, men det var ganska ovanligt att man gjorde faktiskt en monolog så, som var liksom utlämnande och som var då. För jag kommer ihåg att det var liksom någonting nytt. Och att jag kände att jag liksom banade väg för andra också som gjorde utlämnande liksom monologer och sånt där. Så att det var liksom någonting väldigt nytt. Så, och någonting jag var tvungen att göra, kände jag. Och det fick bära eller brista och det fick gå åt helvete eller inte. Liksom. Det var bara att det fanns liksom ingen väg ur det. Så jag var redan inne på det. Liksom, jag var tvungen att göra det. Och, och den spelade jag ju också för så kanske också väldigt mycket ovan teaterpublik. Så att jag var ju med om att folk liksom, jag menar skillnaden, alltså det var ju, jag vet inte, det var otroligt många som inte hade varit på teater förut som kom och såg den. Mm. Och det var ju positivt liksom, på många sätt. Men det var ju också så att man, ja, man hade en liten picknick som man tog upp och liksom satt och käkade chips och svarade i telefon och sådär fast jag var på scenen. Och var men är inte det, alltså just att bredda kultur, är inte det väldigt fint? Vi kommer komma in på det på ljudböcker som jag tycker också är en sån där vi har tillgängliggjort kultur för människor som normalt sett inte är där. Mm. Ja, det tycker jag. Alltså, det är verkligen. Det är en stor... Det är faktiskt en... Jag håller helt med dig. Det är en... vi kommer in på det sen. Kanske om ljudböcker, hur det... Ja, kommer upp på vilka som det, varför det är så viktigt. Men jag tänker om med föreställningen så är det nog Bergspringardottern. Men sen så kan jag ju... sen är det ju liksom föreställningar som när jag fick bli regisserad av Lars Norén. Så tänker jag att det ändå gav liksom hopp om att det finns regissörer som faktiskt är riktigt bra. Mm. Alltså så, för jag tycker man träffar så många regissörer som är väldigt, i alla fall som jag tycker är konstiga faktiskt. Mm. Alltså som är elaka och jag inte kan förmedla riktigt vad de vill få ut av en och sånt där. Men inte alltid. Så det finns ju massa fina, jättefina liksom och sånt där. Och det kan, men det är så mycket kemier och grupparbete och det kan bli fel och olika grejer. Men jag tyckte jag är jättestolt över att jag var med i Tjuvheder och sådär. Men på teatern så är det nog faktiskt Bergspringardottern. Men också, ja, egentligen, ja, nu sista Mammorna jag var med i. Kändes också väldigt, väldigt viktigt. Och ett förtroende att få liksom kliva in i en människa som lever nu. Och som har fått, där hon har förlorat sin son. Och det är inte så länge sedan. Så det är liksom nutid. Mm. Och den liksom fingertoppskänslan att inte gå över gränsen på något sätt med det. Eller så är jag stolt över att vi lyckades balansera. Och jag känner mig liksom väldigt stolt över hur jag liksom, Marita som jag spelade var med mig i den processen liksom. Sånt där. Så det var spännande, men det var också att det var ganska nyss. Mm. Alltså, kanske därför jag extra kände på den. Men då kan vi faktiskt, innan det är ju ljudböcker vi är här för, så att vi ska komma dit. Ja. Men vi måste ändå stanna till då vid just att Bergspringardottern som exploderar. Det blev så sagt en bok. Ja. Så du kan sätta som sagt upp författare också på listan över saker. Ja. 2007. Ja, blev det. Ja, fan vad du kan. Ja, jag har läst på. Det står. Det blev en bok 2007. Ja. Och det är ju liksom, det är någonting med en bok. Föreställning, det är ju så nu, här och nu. Och så är det som att göra en gatumålning och så regnar den bort. Mm. Liksom. Den gick som tv-teater också, men det är en väldigt, vi hade inga resurser riktigt. Så det var en väldigt nedskalad variant. Så, men den gick ju på SVT och sådär. Så att det var väl liksom, men det var ju inte, ja, det går inte att, alltså det man hade kunnat gjort ännu mer och, så, men det var just, upplevelsen var ju just att vara där och se den live. Mm, och jag gjorde den liksom. Ja. Och det, sen boken, då tänker jag lite mer att jag är glad att jag gav ut boken. Men den har ju, men framförallt då var det ju väldigt spännande att läsa in den 10 år senare. För jag läste ju in den, jag läste in den, för jag har ju skrivit en bok till på Vita Bergar. Men jag läste ju in den
Och så kan jag ju säga nu att jag tror aldrig jag skriver någon mer bok faktiskt. Men det är, jag säger inte 100%, men jag tror inte det, utan jag tror att det fick bli de två böckerna. Du, som sagt, du har gjort det. Ja. Det är bara det är ju häftigt. Ja, alltså, men det tar sån jävla tid. Ja. Det kanske är... Ja, håller du också på att skriva? För mycket. Ja, för, alltså jag kan säga det att två vita dvärgar. Jag skrev alltså kanske 1400 sidor eller någonting. Och då har jag ändå rensat håll på liksom. Mm. Och sen ska det rensades det ner till 456 sidor eller något sånt där. Men alltså så mycket tid som jag la på att liksom, så här, jag går inte ner på någon så här strand eller sitter på någon klippa eller någonting. Jag sitter på den här madrassen inne i det här rummet liksom, där de andra är på semester för att jag ska skriva. Liksom, jag skriver 4 timmar innan jag gör någonting annat och sånt där. Alltså det blir ändå, jag är jätteglad att jag har gjort det. Men det är... Ja, det tar jävligt mycket tid alltså, jävlar. Men jag är otroligt tacksam för att människor skriver böcker. Och man behöver kanske inte göra det så omständigt som jag har gjort. Och ta sån otroligt lång tid och vara så liksom, ta alla spår och liksom så här. Så att jag, Bergspränga dottern då, om man ska till den, då var ju språket liksom att jag bara medvetet, jag hade ju skrivit den är ju skriven i en helt annan period i mitt liv också liksom. Så att jag... Men där var det ganska mycket att jag hade inga metaforer och inte så mycket så. Utan jag ville liksom berätta historien som om jag typ satt på krogen och berättade för någon så här. Mm. Det här hände. Mm. Och så ville jag bara liksom berätta det och det och det och det och så här och så. Och allt det här och de här liksom allting som hände. Så att den var liksom bara rakt av berättande så. Medan sen när jag gjorde Två vita dvärgar då hade jag liksom ett helt annat språk och vill liksom helt andra metaforer och allting. Så att jag är mycket mer språkmässigt och så mycket stoltare över Två vita dvärgar. Ja. Men Bergspränga dottern då, när jag skulle läsa in den som ljudbok, då var det ju en till så här wow, alltså en för då var ju bara, vad fan? Vem är det som har skrivit det? Vad fan har skrivit det här? Skiten! Jag var ju också så här, jag var ju tvungen att bara säga, men det här är ju inte ens... Ska jag läsa in det här? Ska jag läsa, alltså det är inte ens Korle. Alltså det här är ju liksom, vad fan? Så jag var liksom, du vet, jag fick ju ändra grejer som man bara sa, nej men det här är herregud. Så sen, men sen var det också att jag var faktiskt tvungen att lägga till ett förord. Och det, därför var det väldigt skönt att jag läste in det så långt senare. Ja. Där jag verkligen fick, där la jag till ett förord där jag var liksom uppriktigt så otroligt förvånad att jag fortfarande har kvar min familj. Alltså min mamma och att jag liksom har syskon som älskar mig och liksom, och en förälder så, och att jag har kvar mina liksom närmaste kusiner och sånt. För att jag hade lika gärna kunnat blivit liksom bortstött från min familj. För att det är inte så att alla har lust att vända ut och in på sina liv. Och att det ska stå dokumentärroman. Så att det är också som någon sorts sanning. Mm. För det är ju att gömma sig bakom någonting. Det går inte att gömma sig. Det går inte att säga så här, nej men det där hände inte riktigt. För, alltså, för det, då har jag också så här, alla sakerna har ju hänt. Har jag varit med om. Men jag har ju också då säkert, som i alla liksom, upplevelser och det, så har jag beskrivit det ur min vinkel. Så ja, min brorsa eller min annan liksom, så de kanske inte alls upplevt det så liksom. Men då har de ändå gått med på att visst, skriv boken liksom, och låtit mig göra det. Och det tycker jag är väldigt, det är liksom det finaste kärleksbetyget en familj kan ge. Att finnas kvar. Mm. Att jag liksom, jag älskar min bror som jag har varit med ända sedan jag var liten och... Ja, min lilla syster och stora syster och mamma liksom och sådär. Och jag, ja, jag är otroligt glad och framförallt mamma att hon överlevde. Ja, men alltså att ha ett jävla barn som spelar in. Jag spelade ju in kassettband när man bråkade hemma och sånt där som jag hade med Bergspränga dottern. Att hon, liksom jag var 14 år, 84 och hittade någon gammal kassett. Att jag då sen spelar upp det och sänder ut det på SVT. För 50 000 tittare. Liksom. Ja, och att jag åker runt och spelar den överallt. Alltså det är ju... Ja, alltså... Ni har fortfarande kontakt. Ja, vi har fortfarande kontakt. Ja. Och liksom, jag tror att efter föreställningen så blev mamma och även resten av min familj väldigt stolta. För att de trodde ju att så här, åh, det här kommer gå åt helvete. Och sen så bara liksom, så insåg de så här, att människor liksom... tittade på oss med respekt och tyckte det var fint och förstod liksom, min mamma hur hon har kämpat och allting, att hon inte all dömde liksom. Och så, och det blev ju en jättebra liksom. Men sen boken, ja, då kommer det med andra grejer som är liksom skaviga och som kanske liksom, ja, och sånt där, så det är ändå, det är problematiskt att skriva dokumentärroman tycker jag,
överhuvudtaget. Jag tycker inte man behöver göra det. Det är ju som du säger, det är utlämnande. Det går inte att gömma sig bakom någonting. Vi har pratat om med andra författare som sagt att ja, grejen är den. Så fort du sätter ordet dokumentärt på det, ja, då krävs det ju att varenda kommatecken är rätt. Även om det här är så att säga, kommatecknen är ur din synvinkel, ja, så behöver det inte vara ur någon annan. Men det kommer, ja, liksom, det är någonting annat. Du har inte riktigt samma friheter. Nej, och jag tog med de friheterna, ja, ändå. Ja, ja. Och då tänker jag så här att det är ju väldigt, väldigt... ja, då använder man sina nära och kära på ett väldigt liksom brutalt sätt. Så att då tackade jag för att jag fortfarande hade med mig dem. Och att jag liksom var så tacksam för det. För jag var ju beredd att utlämna mig själv fullständigt ut och in. Liksom. För det var ju mest mig själv och mina, liksom, det var jag hade gjort som var dåligt. Men de halkade ju liksom med i det. Och då, jag hoppades ju att man skulle liksom förstå det och så. Men det är inte så lätt att alltid, ja, när man själv inte då har en röst i den världen. Att bara då få bli, ja. Så att jag är väldigt tacksam för det. Och jag hoppas att de ändå är stolta. Liksom så. Men det är, jag är glad för att de vill. Det tror vi att de är. Vi lägger skrivandet åt sidan just, så går vi gå in på det som vi är här för. Ja. Nämligen att du är en av våra mest uppskattade inläsare av ljudböcker. Jag, som sagt, jag var tvungen att titta igenom min lista och kunde konstatera att hösten 2011 så lyssnade jag på min första bok av dig som du har läst in. Så då var Tove Alsedals Kvinnorna på stranden. Ja. Så hur halkade du in på den banan? Ja, alltså jag minns, jag tror den, för att när min första, allra första läste in var Skämmerskans dotter. Och det var Kaberbölen och sen dansk. Jättespännande, nästan som en Bröderna Lejonhjärta fast med en ung tjej. Den blev film också sen. Mm. Men den var liksom en super, ja men en jättespännande liksom fantasibok så, om den här flickan som kunde se när någon ljög. Hon behövde bara titta, alltså hon var en sån här sannings, om någon ljög så kunde hon, det, om de tittade henne i ögonen och ljög så såg hon hela sanningen liksom. Så den var superbra, men då hade jag så också gjort, för det var också ännu mer resurser runt hela produktionen. Så man fick mycket, alltså ännu mer, mycket mer betalt. Det var en person som var producent, det var en person som var tekniker. Det var, ja men du vet, jag hade jättelång förberedelse. Jag hade också tagit ut alla de här karaktärerna, hade jag tagit ut bilder på, så att jag hade dem liksom framför mig så här. Jag hade tagit, klippt ut liksom typ Yoda från, alltså så här, det där jag tänker på den, och sen så när jag är och den här mamman som är den här smala, då är det, tog jag någon, alltså så här, fantasifigurer och klippte även ut riktiga. Så att jag hade en bild på varje, så att när jag gick in i varje karaktär så hade jag den liksom så. Så gör jag absolut inte nu. Och då skulle jag inte hunnit bli så många ljudböcker. Så att det är liksom, ja, så att det var ju, men det var väldigt spännande med den. Och sen så började jag väl där med, ja, började läsa in ljudböcker. Och sen så är det ju väldigt, det är ju lite grann som att bara få hoppa in i en historia väldigt fort. För om man på repar eller gör film eller teater så... Då tar det ju väldigt lång tid att liksom komma in i det där fantasi eller det där rummet. Liksom. Ja. Men här är man ju liksom själv och får vara i det. Liksom, och får gå in i alla de här. Liksom. Och sen är vissa böcker man bara blir liksom... Det känns som att de flesta böckerna har liksom en liten plats i min hjärna. Så jag kan gå tillbaka till alla de liksom, historierna. Så kommer jag inte, kan jag inte rabbla upp precis vad författaren heter som jag har ofta. Och den Tove Alsterdal... jag har också, där har jag också, det är någon, liksom, någon strand och det är någon mördad kvinna som det oftast är i alla deckare. Det är liksom någonstans resa, men jag har bilder liksom, men av alla de här, men det är också det här, nu ska jag inte säga just den, för den var jättebra, men att det kan vara också en fara i när man ska tacka ja eller nej till en bok, att det är liksom hur mycket man hinner läsa på om den och hur mycket man, för ibland är manuset inte klart och sådär också, så att jag gjorde ju någon misstag när jag läste in en bok som jag hade liksom tackat ja till, och sen när jag sitter och läser den och då kommer jag inte ihåg, då hade jag tekniker i öronen såhär, jag bara, men vad fan är det för jävla skit, ja, alltså vad fan, alltså nu gott där liksom författaren två sidor i att han våldtar
pissar på en påse, sätter den över hennes huvud. Och hon ska andas in urinlukten, sen mördar han henne. Alltså du vet, så här, spikar upp henne på någon. Alltså du vet, så här, man bara... Alltså du vet, jag bara kände så här... Och det var en kvinnlig författare. Ja. Inte en svensk, men jag kommer inte ihåg helt vad det liksom. Men, och då bara var det så här... Men vad fan, vilket skit verkligen. Och då var jag också så här... Men, ja, jag får ju bara skylla mig själv att jag har tackat ja. Jag har tackat ja, och då är det ju bara mig själv. Jag kan bara slå mig själv i ansiktet och bara så här, tacka inte ja om du inte vet vad det är för någonting. Då får du fan liksom, så att jag vart ju bara arg på mig själv liksom. Men hur gör du när du tar beslutet då? Alltså, för som sagt, du kan inte läsa igenom alla böcker du tackar ja till. Vi ser ju, vi har ju intervjuat folk, så vi vet ju liksom hur processen går till. Ja, det går så inte. Du är bokad på böcker som inte är klara. Som inte är klara någonting, så att det blir ju liksom så att jag försöker... Det är svårt att sålla liksom. Ja, det är faktiskt svårt. Och det är också så att jag tänker att det kan vara... Jag tycker också att ibland kan man bli lite överraskad att det kan vara något som verkar som en väldigt snaskig, dålig liksom mordhistoria. Och sen så kan det finnas väldigt häftiga liksom psykologiska alltså sånt också. Ja. Så, det är inte liksom, så det är inte heller så lätt att bara säga så här, då det vill jag inte läsa in liksom. Men om jag säger så här generellt, om man vet att det är, jag tackade nej till någon så här, det var en liksom massa delar i, det var någon brittisk och det var någon kriminalgrej. Det skulle kunna varit jättebra liksom, men det var att det var unga prostituerade som blev mördade. Vad heter de? Seriemördare som mördade unga prostituerade kvinnor. Och då bara känner jag så här, men vad fan alltså. Det kan alltså, men alltså, ja, vad är liksom syftet med det? Alltså, ja, då, alltså det kan, det finns väl en sån här liten chans att den skulle egentligen ha någonting riktigt att säga. Eller är det bara att man ska liksom runka till att det är unga och någon fantasibild av att prostituerade och sen så ska man mörda. Så det är liksom, det blir nästan så här. Det bara känns så här, men det, alltså, det blir våld för våldets skull. Ja. Det blir liksom inte, sen måste jag pisspåseboken. Läste du klart den? Ja, jag gjorde det. Pisspåse. Och grejen är att det som var så jävla hemskt, det som jag sen... Jag var ju tvungen. Man kanske inte är tvungen. Jag gör inte det här. Vi satt med Mirja Turestedt här för några veckor sedan och hon sa att en bok hade hon börjat på, men det gick inte. Nej, det gick inte. Nej, men det skulle kunna hända. Och teknikerna och jag sa, Mirja, det låter som att du inte riktigt tycker om det här. Bara, nej, du behöver inte. Ja. Ja. Alltså... Ja. Nej, men vad bra, för att jag tror att nu, hade det hänt nu, för jag tänker ändå, jag tycker ändå att man har ett ansvar själv, att det är så, även om boken inte har kommit, så kan man ju faktiskt kolla upp så här, den här författaren. Jag kollar ju, men man kan, och då tänker jag lite så här, att det är faktiskt, så lite får man skylla sig själv, men man kan inte alltid skylla sig själv, så jag skulle, men där så kände jag så här, det här var jag som var slarvig. Så läste jag in den och då försökte jag ändå liksom övertyga mig själv om att, för sen blev det en, efter att man gottat sig liksom allt det här, så vände det sen och så den här kvinnliga huvudrollen hämnades med ett lika vidrigt då sadistiskt sexualmord tillbaka på honom som hade gjort det här då. Ja, och då kan man ju liksom så här, då fanns det i alla fall en liksom, det var inte bara en ny ung kvinna som skulle bli mördad, utan det var en, liksom en hämnd på det. Så då fanns det i alla fall lite, det var inte bara att det fortsatte. För hade det fortsatt en till som han hade pissat och kvävt liksom, då hade jag bara känt, då kanske det inte hade gått att läsa in det. Det är som sagt, det är okej. Och det är man, alltså, på något sätt så är det ju ändå så. Även om det är författarens ord, så är det ju du som för ut det. Ja. Så du är ju en del i att faktiskt liksom vara den som för ut berättelsen. Ja. På gott och ont. På gott och ont. För att när det är en bra berättelse så är det en heder som är större än det mesta. Ja, jag tycker att det är en sån otrolig tillit av en författare. För att jag har ju läst in de här två böckerna jag har skrivit själv. Mm. Och jag tänker också att, för jag brukar ofta ha kontakt med författaren innan, om det går. Liksom om det, och bara säga så här, att kan inte du bara skriva om det, de här karaktärerna lite snabbare. Om du har något specifikt med de karaktärerna som du har i, liksom, när du har skrivit. Så att jag ändå har ett hum om att den är så här att... Och då menar jag det här väldigt enkelt. Liksom, att Gunilla har en... Jag har alltid sett att hon har en väldigt liksom, knarrig röst. Och att hon är hon är ganska sammanbiten. Alltså för att bara något sånt där. Och hon är arbetarklass. Eller, alltså att jag bara har någon liten rad. Jag gör inte alltid det. Men jag brukar
göra det ofta. Och det brukar liksom göra att man ändå... Så att jag är mycket mer intresserad av att liksom se när jag förbereder, inte sitta och läsa hela så här, alltså läsa hela in, utan jag tar liksom med vilken tid är det, vad är det för karaktärer, vad är liksom, alltså fall, liksom vilka är de, var är de, vad har de för bakgrund, lite så. Det är så, tycker jag, är det bästa sättet för mig att förbereda mig. Inte att precis veta att ja, men i kapitel 5, det är då den där polisbilen sladdar in och liksom... Så, utan det åker jag med i efter vägen. Dit kommer du förr eller senare. Ja, dit kommer jag ju liksom. Så att det, därför är det inte... Så det är nästan det viktigaste för mig, att inte bli helt överraskad över alla att ha det här persongalleriet. Liksom. Och sen så ibland är jag väldigt förberedd och har det perfekt, tycker jag. Och ibland så blir jag lite här, åh, fan, håller jag på med nu? Oh, och då kan det också bli så här... Jag måste kolla om första 5 Bertils repliker. För jag gjorde honom inte som Bertil. Jag hittade honom i... Och det kan vara, fast jag var förberedd, så kan det vara så här... Jag hittade honom sen i liksom kapitel 6-7. Alltså, för att det är inte liksom... Man hittar inte rätt. Och ibland safear jag också. Och jag säger att där, jag kan inte riktigt där. Även där. Då är det liksom bara att göra så... För att inte störa liksom berättelsen. Att bara göra så... Bara liksom... istället inte färga så mycket alls, utan bara liksom låta det gå. Så. Men det är intressant att människor tycker så otroligt olika om olika ljudboksläsare. Alla tycker. Alla väldigt, tycker. Väldigt mycket. Alla tycker. Och hur kan det vara så att någon som någon älskar, är det någon annan som tycker det är skitdålig? Och man vill inte nämna några liksom och sånt där, men det är ju verkligen så att vissa så blir så här, nej, men den här mannen kan ta ur mig, så jag kan inte hänga med i den när den berättar. Och vissa så bara följer man med liksom. Och det är ju, betyder ju att vi är olika liksom. Ja. Men jag tror att många fick upp ögonen eller öronen för dig när du läste in Karin Smirnoffs serie. Ja. Och den är ju, alltså om vi pratar om språk, så är ju väldigt speciell. Ja. Och liksom... Det är ju liksom dialekt, och det är liksom, alltså det är ord som inte finns i det vanliga svenska språket. Och så. Ja, men det var ju bara liksom en present, för jag tänkte så här, den här boken kommer ju inte så många liksom lyssna på, tänkte jag också så här. Och jag hade också så att jag inte ville läsa med tekniker en period, och jag tycker att det i vissa perioder har känts så här, och det var väldigt bra att jag inte läste med tekniker med den. Ja. För att jag känner att då, om jag behöver liksom hålla på för mig själv och mumla någonting eller liksom och göra och hitta någonting, då tycker jag det är väldigt skönt att jag är själv, att jag kan ta den tiden, så att jag liksom besvära någon annan med det. Så det har liksom stressat mig lite, och den satt jag helt själv och gjorde liksom, och på ganska sen på natten, alltså jag var, när jag var inte i min egen studio här, då hade jag inte den, utan då var jag liksom på en annan studio och så. Men då var det också det var ju hela min liksom alltså det var ju min bakgrund med mig. Och jag fick ju så här, då var det också någon tant som skrev till mig som var så här: jag förstår inte, vad är det för konstig dialekt du läser in det här på? Och där var så här, skrev mig liksom så här, men det var så skönt att bara säga så här, ja, det är en brytning på ett av våra minoritetsspråk med Geli. Ja. Och det låter så. Liksom, och då, och men vilken tur att det även går att läsa boken. Hoppas du kan göra det. Alltså, jag visste inte, hon kanske var synskadad och inte kunde läsa boken. Men då var det ju liksom jävligt jobbigt att de var tvungen då. Ja. Men det var också bara så skönt att kunna säga att det är ett av Sveriges minoritetsspråk. Och det kanske inte du känner till. Nej. Men så är det. Och det var väldigt skönt. Men det blir jobbigt då när man liksom känner så här, åh, nu är jag bara helt inne i de här. Och så bara plötsligt kommer det en jävla liten pojke från Småland. En liten pojke från Småland plötsligt är ett stall i Karin Smirnoff. Och då är det jävligt jobbigt när man bara liksom njuter av att jag så här, bara går i alla de här byarna och de här liksom människorna. Och sen så bara, nej, helvete. Åh, det kommer inte, fan, jävlar, jag orkar inte ha honom här. Och då blir det liksom att helt så här, ställa om helt och bara tänka så här, antingen gör jag då så att, det här är ju väldigt svår konstnärlig avvägning. För då är det så här, visst, då skulle jag ha varit så förberedd så att jag visste att den här pojken på Småland kom där. Och då skulle jag ha tänkt på det redan när jag började flighta iväg i de här byborna och sånt där som jag känner till. Som jag kan ha, som jag känner att jag bottnar i och vet liksom. Och som jag, och så bara, nej. Men då var det väl liksom, hade det varit en skåning
då hade han faktiskt fått prata någon slags... jag kallar inte det att prata rikssvenska, för det är det inte, för att jag pratar stockholmska. Ja. Så då hade han fått blivit den på stockholmska faktiskt. För den, jag hanterar inte skånska. Där går gränsen. Där går gränsen. Och småländska och det. Visst. Och jag tänker också när det är så här göteborgska som gangsterprinsessan till exempel. Ja. Så var jag så här, då tänkte jag också, hade det här varit en om jag skulle spela en roll och spela henne. Det hade varit något helt annat, hade jag fått hålla på med dialektcoach och allt möjligt. Men här gjorde jag liksom att jag bara tog, eftersom det är arbetarklass och Göteborg, så tänkte de kan, det blir så jävla konstigt om de pratar om slags stockholmska bara. Så att om jag ändå bara tar det, att jag har bara någon liten rytm, alltså att det bara finns en liten, alltså en göteborgsk, alltså bara en liten liksom ansats att det är lite grann, det skiljer sig, alltså lite grann, så att de har ändå någon liksom. Men där var det, sen var det plötsligt någon man från Ghana tror jag. Och det gjorde jag så jävla dåligt. Marita sa till mig, Marita som jag spelar i Mammorna, hon bara, fy fan, Lo, där var du ute och cykla. Och så här, så att det är liksom, jag tänker också att det är ju lite en berättar liksom form, alltså det är man berättar. Ja, absolut. Och man får ju vara, jag tänker att drar man på för mycket med någonting så att liksom den gruppen man liksom gör blir ledsen när det känner sig. Fan, så där pratar inte vi liksom. Då blir det inte så roligt. Så. Men samtidigt så tänker jag att det är ändå liksom en alltså det är inte naturalistiskt konkret. Det är inte liksom film, det är inte utan det är ju liksom en berättelse och en historia och man kan stå ut med ganska mycket. Ja, och som sagt, det är ju du som bestämmer i slutändan hur du. Och då kommer vi in på en annan. Jag var i kontakt med Cecilia Sahlström i förra veckan, för hon släppte ju Barnsoldaten med Rakel Vrede, om vi pratar om starka karaktärer. Ja, alltså, fantastisk karaktär. Och ska jag hälsa från henne? Ja, hälsa tillbaka om du pratar med henne igen. Jätteroligt. Ja. Och robotrösten. Ja, alltså, för då kommer vi in på, det finns då är vi i Skåne. Ja. Och det finns repliker där det står, han sa det på skånska. Men det nej, där är det broden Jakob, så är du robotrösten. Ja, men jag bara känner så här, det kan jag hantera. Ja. För det kommer inte vara någon robot som kommer bli ledsen för det. Nej. Alltså, så att det är ingen som vet hur den här jävla robotrösten låter ändå. Nej. Så den kan jag uppfinna och bara liksom. Och sen, för jag tänkte så här, hela grejen med honom är ju då att det inte hörs i rösten vad han uttrycker. Nej. Och om jag då, även om jag skulle göra det på liksom någon slags... Ja, det som skulle vara så odialektalt som möjligt, någon slags rikssvenska eller stockholmska, då skulle ju det ändå låta, då skulle man höra hans känslor i det. Och då tänkte jag att då kommer det, hans liksom karaktär, den som hon har skrivit faktiskt, att det kommer gå till spillo liksom. För att då kommer jag behöva hitta på att han har de här känslorna som man inte hör hos honom. Så att då var det bara så här, men det är bara så illa. Jag måste bara köra. Alltså han får bara låta alltså, i det där. Ja. Så. Och sen då när det liksom då kommer, de ser den på skånska. Och då önskar jag att jag säger, men självklart får jag ta på skånska. Men eftersom jag bara känner så här, jag hanterar inte det. Nej, och jag tycker det är helt okej. Det var bara intressant att höra hur man resonerar just för det. Men alltså att försöka låtsas prata på någonting man inte kan. Då blir det ju sämre, så då får man liksom lägga det på den. Och om vi återigen, om vi håller oss till den boken, så är ju den, robot Jakob har ju inga känslor i sitt språk. Ja. Rakel Vrede har inte så mycket känslor heller, även om det var som att knacka lite grann på hennes dörr. Så det är på det sättet, det är intressant, det är intressanta karaktärer ur ett ljudboksperspektiv. Verkligen, för att den gör ju verkligen att det faktiskt, alltså det är faktiskt ett något slags konstnärligt beslut som man skulle kunna haka upp sig på och fastna i. Absolut. Alltså bara säga, hur fan ska jag göra det? Hur ska jag göra? Och då någonstans så blir det ju bara att man får liksom bara höfta utifrån det som är man hanterar. Så ibland så är det ju att det kanske är något som är då att det är, att jag har väl försökt mig på någon lite skånska någon gång. Alltså undrar mig har gjort det. Jag har låtit för jävligt sådana fall. Det kommer jag ha låtit inte bra. Alltså. Det var en föreställning som jag och David Densik spelade i för länge sedan. Där det var en Åsa Lindholm som hade skrivit ett jättebra manus. Där vi skulle prata på skånska.
Och då hade hon skrivit ut liksom, vad gör du? Alltså, jävla, så. Och det vart ju liksom skrattfest. För att vi var så jävla dåliga på det påverkade. Så det vart ju bara liksom, vad gör du mera? Bara liksom, så det vart, ja men det var ju, då vart det ju liksom en grej av det. Men, så det var ett seriöst drama, men det blev lite buskis. Det blev buskis. Det var inte bara ett seriöst drama, för det var ett väldigt galet drama som Sara Gies regisserade. Och det var... liksom, det var väldigt galet och roligt också, så att det var liksom, men det ingick lite i liksom, men då var det ju premissen att vi kunde inte prata skånska, och hon hade ändå liksom skrivit ut så att vi skulle prata skånska på scenen, så var det ju roligt. Men jag tänker så att om någon sa så här, du, nu måste du, för jag hanterar ju inte, alltså jag tänker också att det är ju någonting som är väldigt lätt att glida över i att bryta på finska och inte, alltså bryta på meänkieli och istället för att prata västerbottniska till exempel. Ja. Och där blir det då väldigt jobbigt ibland när det blir, och då gör jag liksom någon sån här liksom någon förenklad variant, så det blir ju inte, det är ju inte västerbottniska. Nej. Utan det är, och sen så ibland så är det bara så här, okej, jag vill bara veta om den första språk är meänkieli eller om det är svenska. Så att jag vet om den har pratat, för har den pratat liksom finska från början, eller meänkieli så likt finska. Har den haft finska, då kommer den alltid pryta på ett sätt som inte går nästan att få bort. Så det är alltid en prytning som, det är, jag vet nästan ingen som har det modersmålet och som inte har en brytning. Det är kanske om det är någon musiker eller så som är väldigt ton. Jag har nog nästan aldrig träffat någon som då inte pryter väldigt hårt. Men då är du tillbaka i. Ja, och då måste liksom, då är det väldigt jobbigt när det sen blir, då kan det vara jobbigt när det blir liksom för mycket västerbottniska och det blir, ja, men nej, nu vet jag vad som är jobbigast, det är när det kommer in jävla finlandssvenska. Ja, men finlandssvenska, för det är ju helt, alltså det blir också så provocerande för alla som är från de minoriteterna där uppe. Ja, för då är det ju så här att om man tror att någon som pratar finlandssvenska bryter, det är något helt annat. Ja. Det är ju liksom en, det ger ju klangen av en överklass. Det ger klangen av någon som har, det är liksom, när man pratar finlandssvenska, då kan du ju stå på scenen och spela som Stina Rautelin eller Stina Ekblad och så. Du kan ju spela drottning, du kan komma in på scenen och vara drottningen i det här dramat. Och, du har liksom en helt annan, det är hög status. Men kommer du in och pryter på finska, då är det, då har du kan inte, du kan inte vara den här liksom föreståndare, alltså den här drottningen liksom. För såna, vi har såna, det är såna konventioner inom teatern i alla fall, att inte det liksom funkar, utan då är det direkt låg, då är det en annan status i liksom. Och då när du då hoppar från, det är någon, det är Koro tror jag, Koro, de, för där är det, kommer det ibland en finlandssvensk in. Och då måste jag liksom hålla på och tänka igenom om Marta Dickanen. Då måste jag ändå tänka på ett helt annat sätt. Liksom. Och det blir jävligt jobbigt att växla med det. Så, författaren, ni behöver inte skriva så jävla många. Ni behöver inte hoppa så mycket. Hoppa inte i de här. Liksom. Ja, ni det, utan håll er till en jävla ort så att jag kan i alla fall få vara i den orten. Jag ska ta det med alla mina kollegor. Ja, ta det med mina kollegor. Släng inte in en smålänning i någon jävla stall. Liksom, så. Men jag tycker ändå att jag klarade den här lilla porten, smålänningen. Men jag klarade det, men på gränsen. På gränsen, när du fladdrade lite. Då var inte helt grundad. Men det gick. Så att men så lär man sig. Det är som skådespeleri eller författarskap eller vad som helst. Man lär sig lite för varje. Man blir lite bättre. Ja. Kanske lär sig av sina misstag ibland också. Inte alltid. Nej, man lär sig inte alltid. Men jag tänker också så att så länge man själv liksom tror på det. För det blir lite som, så funkar det oftast. Mm. Så är man själv i det liksom, och inte kommer ur själv. Då tror jag att den som lyssnar också tror på det. Absolut. Och då spelar det inte så stor roll om det plötsligt det står, säger han på skånska. Nej, absolut. Jag menar inte att det var fel. Nej. Det var bara intressant att höra. Och framförallt när det då var robotrösten som var med. Som en del i det hela. Ja, men det är det att jag har varit så bestämd med att säga så här. Man kan ju inte bara läsa in på, bara på liksom, och tänka att stockholmska är någon slags riksdialekt. Och, om det är en arbetarklass i Göteborg, då måste de ju ha den liksom, tonen. Liksom. Och, så här. Och sen så när det kommer då en skåning, då ändrar jag mig helt. Ja. Då är det jättebra att läsa in på. Liksom. Men då har jag inte liksom... Jag har ju tyckt att det är liksom så här... Man måste ju, annars tror man inte på det om det skulle vara
i på landsbygden och utanför Malmen och så, alltså, då blir det plötsligt. Ja. Så det är liksom, men kanske om 10 år så kanske jag kommer kunna hoppa in i och prata skitbra variant av skånska. Så vi kommer hålla utkik efter eller det kanske, men det är lite utmaning också, för det är inte samma på samma sätt som att spela film eller någonting. Jag har tre böcker som och den sista måste vi tuscha vid. Jag har som sagt recenserat böcker 12-13 år. Och liksom, det finns ett par böcker som har hamnat på topp 5-listan för det respektive året. Ja. Malin Persson Giolitis största av allt. Just det, ja. Den var ju liksom, alltså den kom, så det var ju, alltså, det var ju någonting som vi inte hade sett tidigare. Ja. När Peter och jag för ett år sedan blev väl då, gjorde listan för 2022, så låg Laura Daves Det sista han sa på etta, tvåa någonting. Den är ju liksom, men den som vi måste, den som jag tycker var förra årets absolut bästa bok. Ja, vad spännande. Det var Emmy Walds Flykt. Ja, vänta. Gud, nu måste jag bara komma in i den, vad det var för värld. Vi är nere av en journalist i Frankrike som är det tillbaka? Är det på andra världskriget? Nej, historien? Nej, nutid. Nu kan vi se, hon heter... Terrorbrott. Terrorbrott, ja. Grejer, och har det med... Och så ska hon då, och så hamnar hon på fel sida där, flyktingstängslet. Ja! Nu vet jag precis! Nu vet jag precis! Gud, ja! Svinbra! Alltså, gud, vad bra du påminner mig om den! Jag tycker det är förra årets absolut bästa bok. Ja, den var ju svinbra faktiskt. Den är svinbra. Jag bara säger faktiskt för att jag hade den inte i huvudet nu. Så att därför är liksom... Gud vad roligt. Och det är också att kunna gå tillbaka. Den var jättebra. För den har också den finns verkligen en anledning att skriva. Precis. Ja. Där är det absolut inte våld för våldets skull. Nej. Utan där är det för att visa på hur tunn den här linjen är. Ja. Att bara för att du liksom har ett utseende som inte är europeiskt, om det nu finns ett sånt. Ja. Så helt plötsligt så hamnar du på fel sida. Ja. Det här flyktinggränsen. Och då kan du fan inte komma ut. Hennes resa då tillbaka till sin dotter som har blivit, alltså det är en, alltså jag tycker det var förra 2023 års absolut bästa bok. Vi har haft med Emmy Walt, hon är ju, det är ju hennes debut, den är liksom, det är en otroligt fantastisk bok faktiskt. Ja. Och jag säger faktiskt nu att jag inte nu direkt så här flykt. Och väldigt fast viktigt. Du har ju läst in ganska många böcker, så det är inte så konstigt om man liksom behöver tänka till lite grann. Man måste liksom tänka till sig. Men i en annan bok som jag har, som jag tycker är jättebra. Det känns lite grann som att det är förmätet att säga, men det känns som att jag har skrivit den själv lite grann. Känns det lite Förinta världen ikväll av Stina Jackson. Den ligger i min... Jag har inte hunnit i den. Men jag vet inte, alltså man vet ju aldrig riktigt varför man blir väldigt berörd av vissa böcker, alltså helt sådär. Men det är ju många så otroligt bra böcker liksom. Men jag tycker den var så magisk liksom. Den var magisk, jag ser allting framför mig. Där har vi ett boktips som heter duga. Ja, alltså det är liksom, och där är det också ett... Det är också mord och sånt mer. Men det betyder inte att det är, utan det är, alltså man kan, det är det vi säger, man kan inte bara för att någon blir mördad att då finns det inte dramatik och liksom, det kanske är det bästa drama att någon, att man råkar mörda någon liksom. Men så att det är ju, men nej, den är faktiskt, den, det är ett tips tycker jag. Lyssnar du själv på ljudböcker? Inte så mycket faktiskt. Nej, inte alls speciellt mycket. Jag brukar ha, det är mer såna här kroppen håller räkningen
till exempel om nervsystem, autonoma nervsystemet och trauma, behandlingar och sånt där håller jag på. Alltså sådär fakta, alltså sådana där sådana böcker liksom. Så som jag, och då kan jag liksom, då lyssnar jag, hoppar jag ofta tillbaka och så börjar jag lyssna på det kapitlet så här, så att jag... Inte så mycket skånska där heller. Nej, där är ingen skånska, ingenting liksom. Nej, men så att det jag lyssnar på sådana där liksom, om det är något, jag var, vad var det där också med någonting med homo sapien, vad som alla höll på att lyssna ja, på? Ja, Karin, nej. Ja, inte den svenska, utan det är någon annan så här stor... om hela människans födelse och början. Och det är så här roligt att man inte ens reagerar. Det var en bok som alla höll på med. Den hade jag liksom gående lite så här. Så att jag liksom, men inte direkt. Men då är det liksom att ta, det som egentligen ta till sig fakta. Inte, inte lyssna på... Alltså, för jag kan ju tänka mig att om du är inläsare så kanske du lyssnar. Precis på samma sätt som du skådespelare kan du se tekniker eller annat. Alltså att du... Alltså, jag som novis kan liksom bara sitta och gjuta medan du kanske... Ja, alltså man hör ju, men det hör jag också om jag lyssnar på mig själv. Så om jag liksom, där, nu gjorde du ju... Jag hör ju, man hör ju direkt så här, nu gjorde du ju det där... Du skulle inte andats där, eller du gjorde den där betoningen. Alltså jag hör ju så här, nu har du liksom... Varför drog du inte ihop den? Liksom, och du, där betonar du... Alltså jag hör det hela tiden på mig själv också. Och när jag lyssnar på någon... För jag har suttit i ljudboksdjuren en gång. Mm. Det var jätteroligt. Och då var det jätteroligt. För då var det också ett uppdrag att lyssna. Genom de här liksom. Och då var Alexander Salzberger fantastisk. Ja, det är ju, som vann det året då när jag satt i juryn. Men det var flera som var fantastiska. Sen är det inte alltid. Ja, men det kan ju vara en fantastisk bok. Och författarna läste in. Och det kan vara jättebra. Och det behöver inte vara... Att den betonar exakt som en skådespelare. Alltså, så det finns inga, det finns egentligen inga riktiga regler för när det bara funkar. Liksom. Ja, men det är väl som en bra bok eller en bra film. När det bara flyter på, så det är då det är som bäst. När man inte funderar på tekniken i andningen eller upplägget i språket. Och så, utan att det bara flyter på. Ja, men som Björn Nattiko lyssnar jag på också. Ja. Och där är ju så här, det är, jag är jätteglad att han läser in den själv. Ja. För det spelar ingen roll och liksom hur han pausar eller vad han... För det, jag vill ju höra honom berätta det liksom. Så att det är mer sådana liksom. Är det någon som har läst in Champaram på svenska? Ja, det är... Vem är det som läser in den? Vad är det som man ska läsa in den? Ja, det får vi kolla. Nej, Ross, den är inläst. Den är fantastisk. Ja. Sen, nu hade jag också några... det var en, nu kommer jag inte ihåg namnet, men en palestinsk fantastisk författarinna som inte fick ta emot sitt pris här. Det är jättesorgligt. Ja, det med hela. Då känner man ju så här, man vill läsa in henne. Ja, ibland måste man också bara få liksom... åka in i en värld för att det är roligt. Ja. Liksom. Ja. Den här jävla karar. Jag ska säga att vad heter den? Ja, Andre. Den har jag faktiskt, för att där kände att jag brukar inte orka läsa liksom, så här fysiskt böcker, men jag började läsa den för att jag ska säga. Det är språk som herregud, det är så otroligt jävla bra. Ja. Alltså det är med små medel liksom. Ja. Så bara, det är som man vill ju vara, om man är en konstnär så vill man ju dra liksom, få streck som berättar jättemycket. Ja. Och han bara... Alltså det är så... Jag har sagt det förr, jag säger det igen. Som författare, när jag lyssnade på den så blev jag avundsjuk. För att jag vill också kunna skriva sådär. Ja, jag vill också kunna skriva sådär. Alltså han är så jävla rolig och bra och djup och allting. Det är liksom... Nej, men det är... Alltså sådär bra får man inte vara. men det är många som är så otroligt bra. Och det finns massa historier liksom. Och nu blir man ju lust... Man får ju lust... Nu när vi pratar så får jag lust att liksom... dyka ner i alltså, böcker det, för att det är ju roligt liksom. Varsågod, det är bara så här, jag ska gå in i mitt lilla alltså jag sitter ju under, jag har gjort liksom som en, jag har ju världens minsta studio, så har någon klaustrofobi så där får man inte gå in liksom. vi har inte fått från Mirja Turestedt, hon berättade hon har fått en studio hemma, och då trodde vi att det var ett sånt där bås. Nej, hon har fått en
Nej, hon sitter med sånt där. Nej, Mirja. Herregud, hon sitter med sånt där. Vi har inte fått bilden. Men alltså, det är som en fiskskål. Ja, jag vet. Ja. Men gud, då måste jag höra hur Mirja, alltså, hur hon liksom. För att jävla, för jag tänkte ett tag. För jag har suttit och läst in, jag bodde i London ett tag. Ja. Och så var det ju bara såhär, men nu börjar med någon jävla bygg. Eller, alltså, det är att någonting kommer in, någon som har gjort det. Så att det ska funka. Men, och den där grejen då. Den, jag har på att titta på massa sådana YouTube-klipp med den där. Hur man kan stå mitt i Central Park och ha den där på sig och göra ett inslag liksom, och det hörs ingenting. Men det måste ju, hon måste ju få panik. Ja, apropå klaustrofobi. Ja, gud, jag hade liksom. Nej, men alltså, det är ju sån jävla skillnad att sitta. Nu köpte en liten sån här, bara en sån här liten, alltså, vad heter det, bod. Som man kan säga, det är som en friggebo, alltså en pytteliten. Ja. Som är, det är ett skjul egentligen som jag bara tog. Och köpte på Bauhaus eller någonting. Och som jag sen bara satt på alla regler, alltså hur man gör en studio. Mm. Och bara satt inne, bara skruvade ut och gjorde ett stort fönster så här på vårt, där vi har ett landställe i Mellanfjärden. Mm. Och nu är den lilla liksom, den där, ja, det är liksom en liten så här bod liksom, som jag, där jag har utsikt över liksom så här vattnet och allting. Och där det inte kommer in några störningsljud eller något sånt där, för vi har så jävla många. Och det är ju så skönt att sitta där då och läsa in och kunna ibland titta ut, så att det blir ju lite att man blir som Clark Olofsson, att man tappar långseendet, alltså för att han fick ju fel på ögonen för att han satt i cell så länge, och det är ju bara så här att man måste ju ibland titta upp så att man liksom får zooma ut långt ut. Men att få sitta där och läsa in böcker. Ja. Alltså, det måste ju ändå vara ett, alltså, återigen nypas i armen att ha ett yrke som är fantastiskt. Ja, alltså där satt jag och läste in nu. Och det var den första boken jag läste in i studion. Med om Ottar, Elise von. Elise Ottesen Jensen. Ja. I form heter hon absolut inte. Elise Ottesen Jensen. Med hela, liksom, med hela den historien om. Ja, hur hon har fått det, alltså hur kvinnor har fått rätt till abort och preventivmedel och det, som bara är hur dramatisk som helst och som är en sån liksom, och det var jättehäftigt. Jag vill riva upp himmel och jord heter den. Det var jättehäftigt att få sitta och läsa in den där och få titta ut liksom, istället för jag sitter här under mitt, jag kan visa er sen. Det är så jävla, jag kallar det för Privet Drive, för det är som Harry Potter under det där, trappan är Privet Drive. Det där är liksom Privet Drive, för att det är liksom, man får inte ha växt upp mitt i kåtan för att komma in där, för att det är, man måste vara liksom typ 1,60 liksom, så att jag är inte jättelång, så att det är, så att, liksom, jag kan stå upp där, för jag växer allt och ställer mig upp och sätter mig ner och så här. Men liksom Figge och min son kan inte stå där inne i Privet Drive, så att det är liksom, och så här. Men det funkar ju. Och det är kanske inte så glamoröst som när man sitter där, men ändå, det är ju liksom ändå. Ja. Du får jobba hemifrån. Ja, men bara det. Att liksom faktiskt bara liksom resa sig upp ur sängen. Se ut hur fan man vill. Ja. Och bara faktiskt få kunna jobba så. Det tycker jag är underbart. Och sen så också när jag har möjlighet att inte. Att också jobba med andra kreativa projekt som jag gör själv. Så att jag inte jobbar. För att jag har en förmåga ibland att liksom boka på för mycket grejer och så. Men om jag kan växla mellan att läsa in liksom, och det är ofta väldigt bra böcker när det inte är pisspåsen på huvudet. Det är jobbigt. Pisspåsen, det är jävligt jobbigt. Ja, men då får man fan skylla sig själv. Det var på radioteatern en gång så spelade jag Hora 1 och Hora 2, jag och en annan. Och då tänkte man så här, fan, de heter Hora 1 och Hora 2 i den här liksom, radioteatersatsningen. Liksom. Jag kanske är 10 år sedan eller 15 år sedan eller 12 år sedan. Välutvecklade karaktärer. Ja, välutvecklade. Hora 1, Hora 2. Och då kan man ju liksom så här garva lite åt det så här, fy fan. Men det man kan garva åt mest är att vi har ändå tackat ja. Alltså det är så här. Du har läst någonting och sett att ja. Men ja, jag heter Hora 1 och Vivica Gedholm heter Hora 2. Och vi gör ändå den där dagen på radioteatern. Ja. Och då tänker man ändå så här, ja, då har man ju faktiskt tackat ja till det. Så att det är liksom så här, visst, man kan ju tycka att det är jävligt tråkiga roller. Ja. Liksom, att de heter Hora 1 och Hora 2. Men, så jag försöker ju faktiskt att kunna tacka nej till Hora 1 och Hora 2. Ja.
Och istället välja robot. Ja. Robotrösten liksom. Ja. Nej men alltså verkligen. Eller pisspåsen. Att jag, ja. Eller pisspåsen, där man råkar hamna där. Av, liksom, det är bara slarv. Det är bara rent slarv. Och, liksom, men sen kan det också handla om att man inte har pengar. Liksom. Men så känner jag inte just nu. Så just nu så känner jag nog att jag kan ha den, liksom, det är sån lyx att faktiskt kunna känna sig att nej, jag måste, jag försöker också tänka att jag kan, om jag försöker jobba, alltså inte jobba lika intensivt, så att jag kan också jobba med mina andra grejer så att jag kan växla. Men, liksom. Men på det sättet så är väl ändå ljudböcker, alltså, om du behöver jobba i kapp lite grann, ja, så kan du det. Det, ja, kan du inte göra om du har stå på en teaterscen, utan då är det där och då. Ja. Alltså, då går det inte att jobba i kapp. Nej, jag är så otroligt glad nu om man ser det här som jobbar på teater. Så det är inte så att jag aldrig mer vill, men jag är så jävla glad att jag inte, och att jag inte har pjäskon, eller att jag inte är på en teaterscen. Du tycker om skådespeleri också. Ja, jag tycker om skådespeleri och jag gör det gärna, och jag är med, vill gärna vara med i skitbra grejer. Ja. Men jag vill allra helst liksom ha helheten, det konstnärliga ansvaret. Mm. Ja. Ja, men jag spelar gärna på teaterscener också. Ja, ja. Men det är väldigt skönt att slippa att vara, gå till teatern 4 kvällar i veckan. Faktiskt, om det inte är något riktigt jävla bra. Ja. För då kan man ju känna att det är så kul. Ja. Som när jag liksom fick spela Marita. Då var det ju liksom, då var det ändå, det var lite fest, även om det var ett så sorgligt ämne. Så var det ju liksom bara så här, men fan, det där, det, nu kör vi. Och den var liksom, men sen kan det vara någonting som är väldigt, man känner så här, det är inget bra. Och man ska gå dit och bara köra liksom. Och det är inte så roligt att vara pigad och komma in med de där kaffekopparna. Var det orätt? Ja, orätt liksom. Hora två liksom på, men ja, men så här, och det, men man ska tycka det, alltså det är inte som att jobba i gruvan, alltså, för att jag tänker liksom på, ja, eller jobba som bergsprängare liksom. Och nu ser det inget fel för att jobba som bergsprängare som min brorsa gör. Jag ser inte ner på det alls, utan det handlar ju också om vad man får betalt för det, och hur man liksom gör det. Så man kan ju ha ett riktigt hårt yrke och frysa och utomhus och stå och borra och liksom göra, men om man har lagt upp det på ett sätt så att man får bra betalt, så är det också ett jättebra yrke. Men jag är ju tacksam för, det är ju väldigt lyxigt att få sitta och läsa in ljudböcker. Som sagt, det är ju fantastiskt. Ja. Och vi som då liksom får ta del av och njuta av det är ju väldigt glad att du tycker det, så att, ja, att du fortsätter med det. Och ja, att men får, det här vi pratar om också, ja, demokratigrejen med att, ja, kultur blir ju tillgänglig. Jag vet nu kom in på liksom bergsprängaren, men vi hade en så här bergsprängarfest för min pappas bergsprängarfirma för 50 år. Han lever inte längre, men min brorsa har den, och då var det alla liksom bergsprängare vi samlades. Och då är det flera som att jag brukar inte lyssna på, jag tycker inte om, jag var en kille som var, jag tycker det är svårt att lyssna på kvinnor som läser in. Men ja, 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 men och det var liksom ingen värdering i det, han tyckte det var jobbigt, men det, när du läser in så kan jag lyssna då. Så det är liksom, och du, jag kan alltid lyssna på dig, jag kan lyssna på dig liksom, och säg till när du liksom, vilket ska jag lyssna på nu, alltså så, och då blir jag så glad. Just det där var ju då lite speciellt, men han hade bara en sån, man kan ha lite så här, ja, olika, ja, grejer, ja, man kan se framför sig, man liksom, man kanske hör sin egen röst och så vill man inte ha, alltså jag, av allt möjligt, men oavsett så är det så att folk kan sitta i lastbilen, de kan sitta i grävmaskinen, de kan gå runt och städa. Och få kultur. Och liksom, samtidigt få vara med i en, ja, historia liksom. Och det tycker jag är, och även om man har också, jag har en sjuk syster nu som, hon sitter, oj, nu dog den. Nej, nu dog, ja, ljuset. Som. Ljuset slocknade. Ljuset slocknade, då är det bara ljudet kvar. Ja, och jag tror inte vi tar fram slampen, utan vi får köra sista i mörkret. Ja. Nej, men jag bara tänker att det är liksom också så att om man till exempel har bara fått olika funktioner som kanske inte längre fungerar, så är det ju också så att lyssna på ljudbok är inte lika krävande. Nej. Heller. Nej. Så det är inte bara människor och bara. Jag har jobbat som ledsagare åt synskadade där på scenskolan. Och det är ju också, jag menar hela den, alltså för alla som är synskadade. Ja. Men det är ju också människor som bara har, inte har möjligheten att sitta still så länge. Man har inte tid att sitta still så länge. Så man måste städa, eller man måste, ja, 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 hacka upp maten, ja, eller man måste jobba eller någonting. Så på det sättet är ljudböcker. Nej, det är fantastiskt, det är som vi alltid pratar om, ja. Du hade inte läst. Nej, jag har dyslexi och jag hade ju läst 10 böcker
före 2000. Och sen plötsligt så kom ljudboken och sen så har det helt ny värld öppnat sig. Ja. Så nu har jag lyssnat på 1500-1600 böcker senaste 25. Jag var ju hockeykille, jag skulle ju inte hålla på med sånt här. Nej, fan vad roligt att vi lurar in dig. Här sitter jag och pratar kultur. Ja, i liksom ljudboksklubben. Ja, men det är därför det är ju faktiskt verkligen en... Så jag ser ingen som man kan säga, det är för att man inte läser. Men vad fan? Det måste man också kunna, det är inte det. Men om man nu får välja att bara liksom få det här till sig så är det fantastiskt. Hur man tar till sig det ska liksom inte spela någon roll. Bara att man faktiskt har möjlighet att alla har möjlighet att få till sig det. Och då är det inte bara synskadade som inte har möjlighet att läsa, utan det är också de som jobbar. Njuter utav att du är så duktig på att läsa in och att man vill ha det till sig. Ja. Bara det kan jag tycka är en godtagbar anledning. Ja, absolut. Ja. Och sen tycker jag det är lite kul faktiskt också att alla, jag tänker ofta att det är lite roligt vad man är för personlighetstyp om man bestämmer sig för att skriva något så här elakt under på så här, den här, för fan vilken jävla inläsare. Och så här. Ja. Men någonstans så är det lite så här, ja, men vad fan tyck då? Ja. Tyck. För att det är också så här, kommer nästan bara så här, men jag älskar henne. Eller liksom, jag tycker hon är helt fantastisk så här. Nej, jag står fan inte ut, hon läser så jävla sakta. Och jag har också märkt att jag är ganska snabb så här, när jag pratar. Men när jag läser in så går det ju väldigt långsamt faktiskt. Ja. Och det är ju, det tror jag att människor säger så här, det vill ha snabbare, snabbare. Men sen upptäcker man att det är inte det. Människor, det är väldigt många människor som inte vill ha så snabbt faktiskt. Och det, då, jag tror att det är för att jag själv ska hänga med. Ja, men alltså, du ska ju ta till dig historien. Det är ju det som är grejen. Alltså, och vill du så kan du speeda upp det här. Lyssna lite snabbare. Så att det är inte problemet egentligen. Nej, så då får man speeda upp. Jag tänker också att det måste ju vara så att det är lätt att säga men det går för långsamt. Så här. Men väldigt många människor verkar faktiskt gilla att det går lite långsammare. Så att det är inte... Liksom, och sen beror det på vilken del av vilket kapitel det är. Om det är liksom... någon som mitt i natten eller om det är någon som är ute på en biljakt. Liksom. Då går det ju lite fortare. Nu har vi bytt batteriet i kameran en gång. Batteriet är i ljuset. Så jag tror det är dags att liksom börja runda av nu. Alltså det kommer inte... Du pratar mer än Benny Hag. Och det är inte... Oj! Gjorde jag det? Fan alltså! Gud! Det är hatten av för det. Men ni har inte fått liksom syl i vädret. Nej, men det jag tycker att det är ganska skönt. Vi får prata så mycket. Men jättetack för så intressant samtal. Jag trodde inte jag hade så mycket att säga. Men alltså, på riktigt tänkte jag lite så här, prata ljudböcker. Det bredde vi av på en kvart. Ja, men jag tänkte så här, det är inte så. Men så bemärker jag att... Det fanns en del att säga. Det fanns en del att säga. Liksom. Nej, det var ju inte bara ljudböcker heller. Nej, vi har ju pratat annat också. Ja, men jättekul att vara med. Ja.